Nästa två låtar har lite lokal anknytning. Nämligen texten till den här följande har skrivits av Vivi Johansson, som var en lärare. Kanske namnet är bekant för någon av er. Hon var hemma härifrån Larsmo och skrev mycket fina texter och dikter. Och jag har hittat en av hennes texter som är jättefin, som handlar om och heter Nattvioler, som jag har tonsatt och vi har gjort ett arrangemang på tillsammans med Group på svenska. Så det här är alltså Vivi Johanssons Nattvioler. Sommarnatten så värdlöst vackra utlämnade, men ändå inneslutna i skapartanke, känna tveklös trygghet och sträcka barnsligt längre vita vingar som du omänniska. Sommarnatten så värdlöst vackra utlämnade, med en till av Vivi Johanssons texter. Och
Den här berättar om Larsmobygden och den här vackra skärgården som gör Larsmo till det fina Larsmo. Och ja, vi vill ju samtidigt uppmärksamma 150-årsjubileet. Och, ja, ska vi, en applåd för Larsmo 150 år. Yes. Så till nästa blir det alltså en betraktelse över skärgårdsliv. Och vi går sen över till Evert Taubes visa om en kväll då havet låg så skimrande. Havet som famnar vår bygd ger sin prägel av friskhet. Det gav och sin ton åt vårt liv ut i helg och i söcken under den korta men ljuvliga sommartiden. Den som sin barndoms ljusa soliga somrar levat här ute och lekt vid de leende stränder glömmer visst aldrig hemstrandens lugna hamn. När man sett dem hurtiga, glada och checka snart växa upp och göra sin insats i livet, då vet man det finns inte skäl till misströstan. Livet ska blomma som förr och finna sin mognad så länge som sol och himmel sig speglar i havet och vågorna slår mot vår älskade hembygdsstränder. Hur kommer det sig att du har hittat de här texterna? Det är faktiskt en bekant till mig, en kompis vars släkting i sin tur var släkt med Vivi Johansson. Alltså att jag har lite bekanta trådar till Vivi. Och det här det började med då att min kompis då hämtade en bok med en diktsamling med Vivis texter. Och så bestämde vi oss att göra en tonsättning till Skärgårdsliv som Lars Närtivi också faktiskt har filmat och gjort lite bilder till, och den finns ute på YouTube. Men sen kollade jag vidare i den här texthäftet och fastnade för många av de här texterna. Det är jättefina texter och sen fick jag idén då att också tonsätta själv till det här Fösjas i och med Lars med 150 år och precis. Vill lyfta fram lite lokala förmågor. Och när jag tänker på den här nattviol som vi fick höra här. Det var lite lappländsk känsla där också i den här melodin. Är det någonting som du tänkte när du gjorde det eller tonsatte den här? Kanske lite. Alltså det här, jag fick en känsla av det själv. Jag fick en sån känsla av den här texten i alla fall, att nattvioler som står drömmande i sommarnatten, och jag ser framför mig liksom en sommarnatt med lite dimma och dis över ängarna och haven och kanske så det skulle man kunna knyta an till den lappländska naturen. Också. Och Larsmo som sagt blir 150 år i år och du kommer att vara med ännu här i Larsmo firande. Och hur kommer det sig att du Larsmo står dig så nära? Ja, när jag är ju själv hemma härifrån ganska nära, eller från Lepplax då, och har ju anknytningar till Larsmo på flera olika sätt, att mycket bekanta härifrån och det här
det här Fusjazz, och jag har ju känt Jonte i många år och spelat tillsammans med honom, och där har vi anknytningen hit. Och sen då när vi är på, om ett par veckor med Napkins, så det här, där är vår basist Mats Udahl. Det är ditt andra band då, så att säga. Det är ett annat projekt. Än det som var här ikväll. Jo, att det här, där är medlemmarna härifrån Jakobstad och Vasa i The Napkins. Precis det.